på er! Idag är det söndag 17 mars. Och igår snöade det hela dagen. Så nu har vi fått ett snötäcke igen. Det var barmark innan. Men det är ju alltid så här på våren att det blir något bakslag. Och idag tänkte jag fortsätta med panelen. Men eftersom det är så fint kommer det bli en kanondag idag. Det ser ut att bli klarblå himmel. Så då tänkte jag börja med att skrapa av snön på taken. Eller på taken. På taket här som täcker, eller taket. Det är solpanelen jag ska skrapa rena från snö. För idag tror jag det kommer bli en bra produktionsdag. Så jag ska börja med att skrapa av den där snön. För att komma åt och skrapa av snön så använder jag en trappstege och en teleskopisk skrapa från Biltema. I en tidigare film då stod jag på, eller hade steg och klättrade upp i traktorskopan. Men det här går mycket enklare och smidigare. Nu i mars är ju en väldigt bra produktionsmånad då det fortfarande är lite kallt men kan börja få bli riktigt fina soliga dagar. Och då producerar det bra med solenergi. Tror ni ser problemet, va? Det är ju, ja, ska jag säga, ungefär 2 decimeter snö. Men problemet är ju att när det snöade igår så var det ja, kring 0, 1 plus kanske. Så första snön som kom var ju väldigt blöt. Sen blev det kallt och frös på. Och det innebär ju att den första snön som kom frös ju fast på panelen. Uppskattar att det är väl kanske 1 centimeter snö kvar som inte får bort. Nu när det tjocka skiktet är borta och det är förhållandevis tunt kvar så kommer ju solen göra sitt tillsammans med förlustvärmen från panelen. Jag kommer låta skrapan och stegen, trappstegen stå kvar här. Och när det har tinat lite mer här så ska jag se om jag inte kan skrapa bort det sista. Det gör en markant skillnad att få bort snön. Från att producera cirka 30 watt till att producera nu 600 watt. Jag ska ju börja med att såga till panelen nu. Och då ska jag förstås mäta in här nu hur långa de ska vara. Och då mäter jag ju upp, för de ska gå emot den här midjebrädan här uppe. Då har vi 1,80 dit. Sen ska vi se hur mycket jag ska släppa ner. Jag tror jag släpper ner en decimeter nedanför den nedersta regeln här. Ja, vi tar lite till så jag får ett jämnt mått. Då blir det 3,20. 3,2 meter. 320 centimeter. Och jag kommer ju börja med de här underlocken, eller vad ska jag säga, underbrädorna. Och sen såg jag till locken sen. För jag spikar upp de här underbrädorna först. Och sen på med locken. Jag kommer alltså börja och såga till de här 6-tumsbrädorna. Som ska vara underst. Och alla brädor, underbrädor och lock, ska vi ha kapade 15 grader i nederkant. Så det blir som en liten droppnäsa. Så
vattnet lättare kan rinna av. I överkant så blir de rakt kapade där de går mot den här midjebrädan. Men jag kommer såga till en sån här bräda först och så ska jag ut och testa lite grann, se hur det ser ut. Och ser det bra ut, ja, då ska jag göra som en mall, en liten fistur där jag kapar alla. Fast jag får kapa en och en, den här 15 graders. Men sen kan jag kapa till buntvis i den raka änden. Men jag börjar väl med att göra en 15 graders kapning här då. Jag får kapa bort en ganska lång bit här i änden på brädan, för det är sprickor. Så, sen ska den rak kapas. Och jag sa ju att den skulle vara 3,20. Men jag ändrar mig till 3,15. För det var en sten som stack ut lite grann i underkant. Så jag var tvungen att minska 5 cm och då går det fritt. Det var på ett ställe den här stenen stack ut. Men även om jag kortar av 5 cm så går det ner nedanför timret. Och det är ju det som är huvudsaken. Sen vill jag ju ha ett litet avstånd fortfarande till marken så att det inte stänker upp jord och smuts underifrån när det regnar. Men då ska vi se, 3,15. Jag har för mig att jag hade en penna här någonstans. Där. Slå på lasern. Så där, då ska jag ut och testa hur det här blev. Och så ska jag göra en fixtur sen. Eller nej, det ska jag inte. Jag ska kapa till 15 grader på alla. Då ska vi se hur det här blev. Ja, men det där blir bra. Då kan jag gå in och kapa till ett gäng. Då har jag kapat till ett gäng. Jag tror det blev ganska precis 10 stycken. Och det har jag gjort är alltså snedkapa 15 grader i nedränden. Och ett par saker att tänka på när man sågar till panel som ska sitta på en yttervägg till exempel. Det är hur man vänder den.
Och då ska man välja. Man ska vända kärnsidan utåt. Och sen ska rotändan vändas neråt. Om vi börjar med kärnsidan, det är ju ganska enkelt att se vilken sida som är kärnsidan. Här kan ni nu se att det kapas snett så här. Så det här är alltså utsidan. Och det ska alltså vara kärnsidan som är vänd utåt. Och tittar man då på här. Ja, här syns ju till och med kärnan. Men ni ser hur årsringarna går. Så det här är trädets utsida och det här är kärnsidan. Och kärnsidan ska ju vändas utåt på väggen. Sen var det ju det med rotsidan som skulle vändas neråt. Och hur vet man vad som är rotända? Ja, om man har fällt träden själv så om man har kvar riktskäret, då vet man ju vad som är rotända. Men även om man har fällt själv så har man ju apterat någon stock och då har man ju inget fällskär att gå efter. Då kan man ju när man sågar stocken kanske märka på vad som är rotända. Men ett annat sätt det är ju att antingen titta hur kvistarna ser ut. Det är ju grövre kvistar längre ner och så blir de grannare längre upp. Men det är ju inte säkert att det syns heller, det kan vara svårt. Men då kan man känna med naglarna så här. Hur fibrerna, åt vilket håll fibrerna ligger. Eller med handen. Och är det lent åt det här hållet, så här, i den riktningen. Då ligger fibrerna så här. Då är rotändan i den här änden. Och det är ju också anledningen till att man väljer att vända rotändan neråt. Det är för att få fibrerna i den riktningen så att vattnet har lättare att rinna av panelen. Nu är som sagt de här 10 brädorna snedkapade i rotänden, i nedre änden. Och nu ska jag renkapa i övre änden och kapa då till det här måttet 315 cm. Och det skulle ju bara kapas rakt. Så nu ska jag göra en fixtur som jag lägger upp stockarna, brädorna på. Och så kapar jag dem buntvis. Jag vet inte hur många jag kan kapa samtidigt. 3 eller 4 stycken kanske. Vi får se. Men innan jag fortsätter med det så ska jag ut och kika hur det ser ut med solpanelerna. Om snön har töat av än. Det har ju gått en dryg timme, en och en halv kanske. Vi ska se hur det ser ut. Nu har det gått lite drygt en timme sedan jag skrapade av panelerna och det var ungefär 1 centimeter kvar som var fastfruset. Men nu syns jag att nu har ju solen och förlustvärmen ifrån panelerna börjat göra sitt. Så nu är det inte mycket kvar. Så jag tänkte jag ska ta och skrapa av det sista här nu och se om det ger någon ytterligare liten extra boost på produktion. Vi får se. Den här snön som är kvar här, den går i alla fall bort lätt nu. I början på december så gjorde jag en liknande sån här film där jag skrapade av snön från taken för att se vilken effekt det blev. Och den gången så kom jag upp i max 600 watt när panelerna var snöfria.
Och nu är vi ju inne i mitten på mars. Så nu ska vi se vad det här ger. Första tjocka skiktet, det tog ungefär 20 minuter att få av. Och det här sista, det gick på cirka 5-6 minuter. Så där, då är all snö borta. Och tittar man på taken här kring så skulle det ha sett ut så där nu. För om jag inte hade börjat gjort det här för en och en halv timme sedan. Så nu är ju solpanelerna helt snöfria. Nu ska vi se om det här sista lilla extra som jag tog bort, om det blev en extra boost. Ja, det här gav ju en rejäl peak. Från 1,74 till 4,6 kilowatt. Det här blev en bra produktionsdag. Anläggningen är på 7,1 kilowatt och bortsett från några spikar så gav den idag max strax under 6 kilowatt. Helt okej kan jag tycka. Nu tillbaks till panelerna. Då har jag fixat en fixtur lite snabbt. Jag tog helt enkelt bara en regel och la upp. Och sen en stötta i den änden som blir stoppet. Och så säkrar jag med ett vad heter det, spännband. Så nu är det bara att lägga upp en bunt brädor här och kapa. Jag tror nog att jag får på 5 stycken. Vi får se. Lite trångt här inne och svänga runt med dem här. Men det ska nog gå bra. Kanske räcker med 4. Tror 4 får duga. Nej, gick inte. Får inte på mig en 3. Men då får det bli 3 då. Det blir lite mer än 2. 2 åt gången blir nog lagom. Men det är väl bättre än 1 i alla fall. Men den stora vinsten är ju också att jag får alla exakt lika kapade. Och jag behöver inte stå och mäta. Det är den stora vinsten. Ja, det här blev återigen en ganska så lång video. Men å andra sidan fick ni ju 2 till priset av 1.
Ja, nu innan jag avslutar den här videon i alla fall, så ska jag ta och sätta tiden i arbete. Som ni ser här bakom så står de här tillsågade brädorna och de har jag ställt i linolja. Nu ska Entres få stå och suga i sig till imorgon, ett dygn. Sen vänder jag bunten och så får den andra änden suga i sig. Jag använder träolja med linolja i. Jag tycker det är bäst. Det är ett bra träskydd. Sen är det ju så att jag kommer ju måla med farlig rödfärg. Och den innehåller ju också linolja bland annat. Men jag avslutar här och så hoppas jag att ni gillar den här filmen. Och så ses vi i en film längre fram. Ha det bra! Hej då!